شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪት ወርሚያ ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ህይወት ቃል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና och idag vi förberett det levande ordet för er. ንዓኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሲሚና Det är er broder Saladin med er broder Selma. ሎም ንሪኦ ቃል ምስ ልሳል ወይ ምስ ተንታን ድብል ቃል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla på det är meditera. ምስትንታን ኣብ ናይ ክርስትና ጉዕዞና ካብቶም ኣዝዮም ዓብ ተራ ዝፃወቱ ሓደ እዩ Att meditera det är en av de viktiga punkter som vi behöver göra som kristna. ብዙሓት ክርስቲያናት ቃል ኣምላኽ ኣይነስተንትንን ኢና ግን ቃል ነንብብ ጥራሕ ኢና Många av oss kristna vi läser bara, vi mediterar inte det ord vi har läst. ቃል ኣምላኽ ኣንቢብካ ደተስተንትኖ እንድሕር ኮንካ ልክዕ ከምዚ ምግቢ ኣብ ኣፍካ ኣቲኻ ትፍትብሉ ዓይነት ከምኡ ኾነካ ኽእል እዩ Så att inte meditera på Guds ord, det kan vara som att du äter mat men du spottar ut det. ምግቢ ምስ በላዕካዮ ኣብ ስርዓተ ምሕቃብ ኣትዩ ክሳብ ናትካ ኣካል ኣብቲ ናትካ ኣካላት ክሳብ ዝርአ När du äter mat, när du har svalt det och du har gått igenom processen tills att det börjar synas på dig. ልክዕ ከምኡ ድማ ቃል ኣምላኽ ከነስተንትኖ እንድሕር ጀሚርና እዩ ህይወትና ኮይኑ ዝርአ Det är exakt på samma sätt när vi läser Guds ord och vi mediterar på ordet, det är då vi börjar se det i våra liv. ኢያሱ መጀመርታ ድሕሪ ሙሴ ክመርሕ ጉዕዞ ጀመረ När Joshua började leda folket när Mose hade gått bort. እግዚአብሔር ኣምላኽ ናይ ዓወት ጎደና ይርዮ ቀዲሙ Och Herren visade honom framgångsvägen. ምኽሪ መኺርዎ Han gav honom råd. እሱ ዝተመኽሮ ምኽሪ ተጠቂሙ ተዓዊቱሉ ኣነ ንስኹምን ከዓ ሕጂ ንጠቀመሉ Och han tog vara på det rådet och han lyckades. Så låt oss ta vara på det rådet och lyckas vi också. ምስና የቕሬቱ እዛ መጽሓፍ ዘላትኩም ሰባት ኢያሱ 1:3 እያ ትብል ዘላ ግን ታቃል ኢያሱ 1:3 ደይኮነት ኢያሱ 1:8 እያ För er som har den här boken, det står Joshua 1:3, det ska vara Joshua 1:8. ነቲ ኣብኡ ተጻሕፈ ተጠንቂቅካ ክትገብሮ መዓልትን ለይትን ኣስተንትኖ እምበር እዚ መጽሓፍ ሕግዚ ካብ ኣፍካ ኣይትፍለጥ ሽዑ መገድኻ ተቐንዕ እሞ ሽዑ ድማ ክሰልጠካ እዩ Så i Joshua står det kapitel 1, vers 8. Låt inte denna lagbok vara skild från din mun. Tänk på den både dag och natt så att du håller fast vid och följer allt som är skrivet i den. Då ska du lyckas på din väg och då ska du ha framgång. ዋው እዚ ቃል እዚ ሕጂ ዘንበብኩልኩም ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ናይ ኣምፕሊፋየር ባይብል ኪድኩም ተንቢብኩሞ Det här ordet som jag läst till er, om ni går på Amplified i den engelska översättningen. ከምዚ ኢሉ ገሊጹ ኣሎ For then you shall make your way prosperous and then you shall deed wisely and have a good success. Så på den engelska står det på den översättningen som man läste. For then you shall make your way prosper and then you shall deed wisely and have good success. ሪኹም ነቲ ቃል እንተደኣ ለይትን መዓልትን ኣስተንቲንካዮ ሲ ንመንገድኻ ኩሉ ሲ ብልጹግ ክገብሮ እዩ Så om du följer på den dag och natt så kommer det göra din väg väldigt framgång och upplyst. ኣብ ኩሉ ስጉምትኻ ክትብልጽግ ኢኻ ኣለዎ Så i varje fotsteg du går så kommer du att regera. ጽቡቕ ስክዒትካ ክህልወካ ኢሉ Och du kommer ha en bra seger och framgång. ሪኹም ኣብ ህይወትና ውፅኢታዊ ናይ ብልጽግና ህይወት ስክዒት ዘለዎ ህይወት ዝህልወና ቃሉ እንተደኣ ኣስተንቲና እዩ Så när vi börjar meditera på Guds ord, det är då vi kan se seger och framgångsliv i våra liv. ቃል ኣምላኽ ከነስተንትን እንተጀሚርና ናይ ቃል ኣምላኽ ብርሃን ንመንፈስና ክቆጻጽሮ ጀምር När vi börjar meditera på Guds ord, då börjar Guds ljus kontrollera vår ande. ሽዑ ኣብ ናይ እግዚአብሔር ብርሃን ወክ ክንገብር ክንጅምር ኢና Då börjar vi följa Guds ljus och leva i Guds ljus. ቃሉ ድማ የበልጽገካ እዩ Och hans ord gör så att du segrar. ቃሉ ሰክሰስ ኣብ ህይወትካ የምጽእ እዩ Och hans ord gör att du får framgång. ስለዚ ኣብ ኩሉ ህይወትና ዝተሳኽዐ ንኽህልወና ናይ እግዚአብሔር ቃል ኣባና ክህሉ ኣለዎ መጀመርታ Så om vi vill lyckas i våra liv så måste vi ha Guds ord inom oss först. ቃል ክርስቶስ ብምልኣት ይሕደርኩም ይብል ቃል ኣምላኽ Guds ord säger låt Kristus ord vara uppfylld inom er. ከመይ ገይሩ እዩ ብምልኣት ዝሓድረኩም Hur ska Kristus ord vara fylld inom oss? ቃሉ ተስተንትኑ እንትኾንኩም Det är när du mediterar på Guds ord. ጊዜ ክንወስድ ኣለና ንኸነስተንትን Vi behöver ta tid för att meditera på ordet. ንሽግርና ኣይነስተንትኖ Låt oss inte meditera på våra problem. ኖ ንቓል ኣምላኽ ነስተንትኖ Låt oss meditera på Guds ord. ንቓል ኣምላኽ ደስተንትን ህይወት Ett liv som mediterar på Guds ord. እንታይ ከም ድመስል መጽሓፍ ቅዱስ ኣርኢና ኣሎ Guds ord har visat oss hur den liknar. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 1 Vi går till Psaltaren kapitel 1. መዝሙር ዳዊት ምዕራፍ 1 ካብ 1 ክሳብ 3 Så Psaltaren kapitel 1 från vers 1 till 3.
بمغرسي أن زي مالالس أمن قد حتى أنك زي كوم أمن برملا قست دما زي كمت بحقي إግዚአብሔር داز فسا نتحكون ليتن معلتن زمرامر وسبسي بوتو إيويلو جمرت حدا كلتنا بلي. Så från vers 1-2 det står: Salig är den som inte följer det gudlösas råd, som inte går in på syndarens väg och sitter bland föraktare, utan har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord både dag och natt. ريهم نتنا إግዚአብሔር قالسي ليتن معلتن دستن تنوسبيلو. Så här står det: den personen som tar vara och begrundar Guds ord både dag och natt. سروحك خير كله قال أملاخ دستن تنا. När man går till sitt arbete att man tänker på Guds ord. كله قال أملاخ دستن تنا. När man ska gå och lägga sig att man tänker på Guds ord. أب كله أب أقول له قال أملاخ دستن تنا. Vart än man har sin chans att man tänker på Guds ord. زوعل سب. Den personen. نسو هيوت خمي كم دمسل نرايو. Nu ska vi läsa hur dens person liv liknar. نسو كم تفري أبب بجيزي اتهب قوصلاخ أزيرنكف أوسن وحيز ماي اتتخلت يخون زجبرو كله دم يسلطه. Så i vers 3 står det: Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar som bär sin frukt i rätt tid och vars löv inte vissnar och allt han gör det lyckas väl. ريهم أبجد جيزي وتسيتاو هيوت كلونا. Så vart i vilken en tid att vi ska ha frukt. تبقى هيوتنا زيرنكف كهون. Att våra liv att den inte ska vissna. عزينا بزح فرخ مفري. Att vi ska vara fruktsamma. زجبرنا كله غاخذن عنا. Och allt det vi gör att det ska lyckas väl. مجمرت عليت المعلتن قالوا نستنت. Men först behöver vi meditera på hans ord både dag och natt. مخنياتو قالوا بدستنتنكم ومتن أمرهم بأمر كريستوس يغزا أجمر. Med det mått ni börjar meditera på hans ord, det är med det mått Kristus ord kommer härska era sinnen. سبنت بالبدول حساب نوعيز نبرو. En person lever de tankar som han bär i sitt hjärta. انت دا قالوا قبل بخاصف راح يزل قينو هيوتك خان قالوا يتمثل. Så om Guds ord börjar härska i ditt hjärta, då kommer ditt liv se ut som det du bär i ditt hjärta. سلازين قالوا استنتنو. Så meditera på hans ord. أكل قولنا هيوتكم. På alla områden i era liv. كتبل تسقيه. För att ni ska ha lyckas. سكعيد كلوكم. För att ni ska ha seger. السخون بلوزاتكم وراتنيهم. Ni är segrar och värdefulla. Guds frid.